Jag heter David Heijel. Jag har gått Jesus helar och upprättar. Jag blev fri från mycket oro och förkastelse. Förut var jag fast i mycket negativa tankar, men nu har jag blivit fri från det. Jag var även styrd av mycket orostankar, men nu har jag vågat göra saker som tidigare inte vågade göra.